Nu Malin, spelar jag in dig. Ja, vart ska vi då? Ja, vi ska heta Anderholmen. Ja, Alderholmen heter det. Ja, Malin, hon har jämfört med mig inte druckit någonting för den delen, inte ens någonting. Och hon kan inte säga Alderholmen. Alderholmen kan hon inte ens säga. Här cyklar hon. Nu fick jag sms, men hon tror att prata sig över bara fall. Kanske du borde kolla Du har ingen jävla älskling. Vad säger vi då istället för förhållande? Vad är bättre? Bättre än Nej, nu tänkte du säga att förhållande var bättre. nej, aldrig. Bättre en ranglig disk än ett fast förhållande. Är du det då? Ja! Ja! Vi ska se er på krogen! Woo! Det här är alltså våran väg ner på krogen efter Isab. Sönder och vintrar. Ja, det är alldeles gud i den, tror jag. Du, jag har behövt skola där. Jag har faktiskt ingen aning, Malin! Du är så jävla... Kommer du ihåg med skolan? Nej, för jag var inte där inne på gång. Jo då. Nej, Jo då. nej, du var klar innan. Nej då. Jo då. Du ljuger. Men vi kanske innan vi åker hem till mig efter krogen. Och vi hem till att jag med spola toaletten. Fråga kissa på samma gång för jag är jävligt kissnödig just nu. Men var skulle du kissa då om vi skulle ner på Alderholmen? Jag kissar Så om vi ska dit, då ligger vi på lite fel sida just nu. Jag kissar i en buske. Malin har snart spelat in i 2 någonting. Ja, men Skit vad i det. blir det då? Va? Sluta då. Men du får också sluta. Ja, Nu får först du, för du har spelat in längst. först du. Isak, kom igen nu då. Nu. Fyllo. Här är en buss. Ja. Den går hem till mig. Om det är några snygga killar så skulle jag vilja åka dit. Och vilja ha lite trevligt kanske någon gång. Filma på. Nej. Det gjorde du så fan. Ja, men nu stänger vi av för nu ska vi hålla på och synga oss. Hålla på. Nu ska vi hålla på. Så. Och nu cyklar vi. Här cyklar vi över en väg. Nej, det är rätt, men det kommer ingen bil. Så cyklar vi. Tjo! Det var någon som kom med, men heja inte. Jag tror att reaktionsförmåga var för låg. Han skulle heja om han kunde, men han typ insåg när han hade trampat förbi mig att han hade passerat mig. Jag tänkte heja, men så bara nej, han cyklade förbi. Men han förstod nog att jag ville skämta, att jag ville heja på henne. Så jag tar det som att han hejar på mig, även om man inte hann. Jag var för snabb. Så att även om man alltid är snabb, så ibland kan det kännas snabbt redan. Oj jävlar. Ja, så att ibland hinner man inte heja. Ibland kanske man inte hinner sex tillräckligt lång stund för att man kommer för helt enkelt. Man måste tänka på vad man gör. Men nu tycker jag att det är psycho. Så nu stänger vi av. Hejdå.